The Jinx. Hallå, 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 The Jinx och välkomna till 90GQ. Hallå! Hörrni, idag så tänkte jag att vi ska göra någonting som vi inte har i vår del av vår stad. Eller stad, vi är ingen stad, vi är en liten by bara. Vi är utanför alla andra städer. Hörrni, gillar ni 90GQ, vill se mer 90GQ? Glöm som att prenumerera, glöm inte att trycka upp och glöm inte ringklockan. Hörrni, idag... Vad fint det. Vi har fortfarande midsommarstången uppe sen i somras. Jag har inte tagit ner den än. Jag vet inte om vilket som var det senaste avsnittet härifrån. Det var väldigt länge sedan, tror jag. Men i alla fall. Vi ska bygga en lavafam idag. Vi har ingen lavafam. Och grejen är så här, vi har inga fiskar heller, så vi måste äta. Ni vet att jag bara äter fisk på 90GQ, nästan i alla fall. Det vi behöver ha dock, det är en sådan, en liten sådan. Där, poink. Så, där. Jag fick lite mer smak om dagen. Jag var inne och hängde faktiskt lite med Whippet. Han körde runt lite på servern. Och fasen, det här var länge sedan jag körde 90GQ. Men vi har de här. Vi ska fixa de här i alla fall. Den här tror jag ger mig en halv stack. Och den ger mig en stack. Och nu när jag tänker efter ska vi byta de knapparna också. Boink, där. Vi tar en sådan där. De två kan vi faktiskt ta direkt. Det är sjukt att de två stora blocken blir två stycken knappar så här. Det är lite för lite, va? Ja, jag tycker också det. Men den där sätter den där. Den där sätter den där. Det blir lite snyggare. Lite. Så frågan är om vi ska sätta den där. Så. 64 fäskar. Så. Där. Och den här blir då 32. Nej, inte där. Där. 32 fäskar. Så. Poink. Jag tror... Alltså, jag har stört mig på det här så länge i flera år att vi liksom inte har några fiskar överhuvudtaget. Eller att vi inte har några sådana här. För de här byggde vi ju sjukt länge sedan. Maskinen är ganska enkel också. Den får liksom en knapptryckning från det här blocket. Den tänds, går in här, skapar en liten fördröjning. Och samtidigt skapar vi en liten sån här loop här som gör att de skjuts ut. Och samma sak på den sidan. Då blir inte fördröjningen så lång. Eller om det är tvärtom. Något sånt där i alla fall. Men om vi nu kör ut den här. Tjong, tjong. Så om vi har 32 fäskar, trycker vi där. Då kommer det 32 fäskar där. Och om jag då vill ha 64 fäskar, då trycker vi där. Då kommer det dubbelt så många fäskar. Så där. Och då har vi 32 och vi har 64 fiskar. Så nu skulle vi egentligen lagt in dem där. Men ja, skitsamma. Vi kör på. Jag kan lägga på. Men i alla fall, den här lilla. Vi smackar in dem där så länge. Men vi gör tvärtom. Vi gör så där. Så, och sen gör vi så. Vi behöver ha lite grejer. Vi behöver ha lite lava. Frågan är dock. Har vi någon lava överhuvudtaget? Vi har där. Så tyckte jag att jag såg dem där. Jag körde dripstone blogs. Så där, vi kan ta dem där också. Hurli. Ska vi använda dem? Ja, kanske vi gör. Men någonting som jag vill ha dock. Det är ju kanske lite mudbricks. De där ska vi också ha. Och sen ska vi då ha lite järn. Och vad ska vi då ha järn till? Jo, vi ska ha järn för att göra såna här. Frågan är hur många vi behöver ha. Ska vi göra
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi gör 9 stycken. 9 blir skitbra. Sådär, så gör vi så igen. Och så lägger vi tillbaka dem där. Så, jag tror att vi kan tänka oss att vi har ungefär allting. Jag skulle vilja ha lite mer dark oak. Eller spruce planks, eller va? Sprusisar. Har vi några mer sprusisar? Mer sprusisar. Jag vet att jag ska ha spruce någonstans. Men jag vet inte var. Där har vi mer spruce. Det kanske... Då får vi 3 stycken till. Om vi gör så. Oj, nej, 2 stycken. 8 stycken. Räcker det? Vi får se. Vi drar i alla fall. Hur ser solen ut? Den går snart ner. Så, där. Det jag tänker mig, det är att vi ska ha den här. Här. Det grejen är att vi har ingenting här som när man kommer liksom gå här från vården. Och så ska vi gå bort till pilbanan eller till fiskehyddan. Skulle vi kunna ha någonting här? Så ska vi se, vad har vi? Vi börjar här. Jag tror att 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det kanske är 9 stycken som vi ska ha. Så där. Den där skulle vi kunna sätta där upp istället då. Så. Det blir skitbra. Nu tror jag inte vi behöver gå så jättelångt in. Men jag tänker mig att... vi kör 3 stycken inåt i alla fall. Så att vi kan... Så att vi kan gå bakom i alla fall. Det är ju en fördel. Det är en fördel. Så, där. Sen tänker jag... Jag tänker mig så här. Nu börjar det bli mörkt också. Men jag tänker mig så här att... Att vi ska ha såna här. Så. För då kan vi sätta alla våra såna här, de här, cauldronsarna här. Det är ju de här som kommer fyllas med lava via dripstonesen. Och dripstonesen kommer ju faktiskt vara här uppe. Det är faktiskt sant. De kommer ju hänga... Eller vänta... Vänta. De kommer sitta här. Så. Sen ska vi då ha dripstones här, va? Så måste det bli. Och en där med. Men då skymmer vi liksom de som, när man liksom går förbi här. Man ser det här. Det kanske blir snyggt. Jag vet inte. Jag vet inte. Vi måste hem och sova i alla fall. Den saken vet jag om i alla fall. Så, där. En saltomortal gevolten. Så. Men vi behöver ha mer såna här block. Vi måste också ha... Frågan om vi behöver ha... Mer lava... Vänta lite. Spruce logs. Hello there, my little friend. Så. Om vi då tar dem där. Tar dem där så. Då får vi 20 stycken. Det är ju alldeles utmärkt. Är det något mer vi behöver ha med oss bort dit? Det hade varit rätt nice att kunna automatisera den på heltid. Eller på heltid. Automatisera den helt. Men så kul ska vi ta det. Så om vi sätter de här. Så kan vi dra ner dem så. Det blir ju faktiskt rätt snyggt.
Och sen så har vi ju de där, så att vi gör så. Sätter den där. Vi sätter en sån där. Nu så ska vi se. Om vi sätter den så har vi dem där. Inte den. Den vill inte vara med. Men så där. Ja, men tro ta med tusan att det där skulle... Vänta, jag fick en annan idé. Om vi tar den här. Nu kommer kraften också. Jo! Så. Så vi sätter sprucen där. Samma sak med den här. Vi sätter den där. Och sen, mina vänner, sätter vi dem där. Smack, så. Då kommer de en linje där. Frågan är om vi då tar sprunslagen över så här. Den räcker inte hela vägen. Den räcker inte hela vägen. Zrup. Zrup. Där. Vi ska ner här ner igen. Vi ska ha mer sådana här. Spruce. Vad tog de andra vägen? Tog jag bara en stack innan? Märkligt. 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 Zrup. Au. Enda pinnen på hela, hela kartan flyger in i. Men om vi då tar den här. Flytta den dit. Och sätt den där. Jag har en idé nu, hörni. Den går så. Den går så. Här under tänker jag mig att vi har lavan. För lavan ska ju vara över de här dripstonesen. Så de är ju ändan hitåt då ju. Så om... För jag tror att vi har firetick av också. Så om vi sätter den där. Och så sätter vi då nästa där. För då bör ju de faktiskt... Nej. Att droppa ner i dem där. Då behöver vi inte ha den här sidan här bak. Då skulle vi faktiskt kunna... Playa igenom den här igen. Och så där. Det blir skitbra. Så. Man lär sig. Man lär sig med tiden liksom. Men det är bättre att ha lite utrymme än inget utrymme alls. Så, där. Frågan är dock om vi sätter dig där. Sen tar vi en sådan och sätter där. Och så ska vi då ha en cauldron där. Ska ha en sådan där. Och sen Frågan är inte om vi då ska göra oss en sån här. Oink. Vad tog du vägen? Där. För då behöver vi nämligen göra mer såna sprusisa. Och vi behöver göra sådana där 15 stycken. Så. Frågan är dock om. Om vi då tar såna här. 1, 2, 3. Där, de där blir skitbra. Jag vill testa en grej. Om vi lägger en sådan på den där. För att se, kan man gå och se i dem där. Det blir skitbra ju. Så ska vi sätta upp alla de där. Så. Kolla, det blir skitbra ju. Hä? Oj. Där. Men frågan... Wow! Frågan är där. De kanske skulle varit uppåt. Men vi kan ju inte hoppa upp heller. Och när det kommer någon lava i dem där. Jag får ju helt enkelt vänta och se. Där så. Kan vi göra så? Nej, det blir inte snyggt. Det blir inte snyggt. Så frågan är om vi måste ha lava på hela. Men jag tror att det ska räcka att ha det så.
Kanske att de här skulle öppnas uppåt. Men jag har en annan idé också vi skulle kunna göra på den där. Det är att vi måste ju ha lite lysen. Och då vill jag ju då ha såna här. Har vi någon sådan? Nej. Nej. Jo, där har vi en. En lantern. Alltså jag måste ju sortera upp allt bös jag har här. Det är så jäkla mycket bös. Så jag skulle ju behöva ha någon slags... Oh, vänta. Kanske de hade funkat. Maybe. Maybe, maybe. Jag vill dock ha med mig en sådan till. Så, där. Gör vi. Rup. Så, då ska vi se. Då har vi... vi har ju lava där med, vi måste täcka. Wow. Jag dödde. Åh, vilken tur att det inte är så långt borta. Shit. Pomfrit. Det var ju aslänge sedan jag dog på 90GQ. Jag tror att det var när jag skulle bygga tårtan till Damset för många, många år sedan. Lytan gick sönder i mitten. Halvvägs till stället. Oh, där har vi lytan i alla fall. Så. Nej! Men vet ni vad? Sist jag dog var inte alls då. Det var när jag dog nere i grottorna ju. Jag förlorade mina grejer. Nej, jag dog för fasen aldrig då. Jag kastade ju bara ut mitt svärd. Jag ska säga, vi ska ha silky. Den ska vara där. Den ska vara där. Den ska vara där. Den ska vara så. Maten ska vara där och den ska vara där. Den ska vara där. Och de torcherna ska vara där. Så, nu är vi i ordning. Precis som ingenting har hänt hörni. Då ska vi se. Kan vi sätta upp. Vi kan inte hänga dem där. All right. Det går inte hänga. Ah! Det är bara i modern Minecraft där så ju. All right. Om vi då sätter såna här över. Så. Så sätter vi en sån där. Vi ska ha den där. Och så. Och så kommer det sprida sig hela vägen här. Och då blir det ju som att de inte är där inne. Frågan är, har vi någon lava överhuvudtaget? Vänta, vet ni vad jag tror det är? Vet ni vad jag tror det är? Jag tror att det är min... vad heter det? Shaden. Vi ska se om vi kan stänga av shaden i alla fall. Inte mycket om och men. Med, utan shader. Inte med, utan shader. Det ser fruktansvärt ut. Jag är så van vid shaden. Men. Vi har lava. Vi har lava. Whoopsie daisy. Vi har lava från våra småstånd där. Så frågan är. Om vi då. Vi ser. Vi har lava överallt. Så då kan vi bara öppna upp den. Plocka ut den sådär, så har vi lava igen. Så ska vi se när den där har kommit upp. Den här bör ju börja drippa snart i alla fall. I alla fall, vi ska hem lämna av lite grejer. Så, där. Jag vet inte hur lång tid det tog, men jag har käkat emellan också. Kan vi bara slänga i att någonstans. Här kan vi slänga in lite bös. Så där. Då den lådan slut. Här kan vi lägga ut. så vi har inga lampor där borta nu ju. Så där. Där. Vad var det vi skulle göra? Vi skulle göra de där. Vi har med sådana där då. Då borde vi kunna göra de där i alla fall. Så. Två stycken sådana behöver vi. Tillsammans med dem. Där. De där kan vi inte kasta in där längre. Utan då får vi kasta in dem där. Det är inga problem. Inga som helst problem. Så där. Upp med dem där. Så. De sticksen in där. Nu är vi. Nu är vi fulltaliga hörni. då ska vi se.
Då ska vi se. Det är rupp ner. Åh, fiskestugan. Det är inte ofta man ser den. Så det. Så. Då ska vi se. Vi sätter den där. Och vi sätter den där. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Där. Det blir skitbra. Hörrni, det var allt för idag. Hoppas ni gillar avsnittet idag. Vill se mer härifrån IntiGQ? Skriv i kommentarerna. Vad vill ni att vi ska göra? Ska vi dra in och göra någonting i vårt... Vi har ju faktiskt en liten... vad ska vi kalla det? En nattlägenhet. En sån här övernattningslägenhet inne i Rättia. En ganska stor sådan. Två våningar. Dusch och bastu och toalett och hela köret. Och vi har ett husdjur där. En gris också. Vi kanske skulle göra något för en Rättia. Skriv i kommentarerna så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra nu. Hej då.